Idag ska vi titta på en berättelse i Gamla testamentet, ur Ruts bok. Har du läst Ruts bok någon gång? Det kan du göra annars. Den är jättespännande. Rut brukar kallas för Gamla testamentets Maria. Och det som berättas om här, det hände på en plats som är väldigt bekant för oss. Det hände i Betlehem. I Betlehem skedde många saker. Det var ju inte bara det att Jesus föddes där, vilket ju inte är bara. Men det hände också mycket annat i Betlehem. Och här har vi en berättelse om en familj för ungefär 3200 år sedan i Betlehem. Och de här versarna, de är en 3200 år gammal nutidsanalys eller nutidsbeskrivning. Fortfarande lika aktuell. Det står här i början i Ruts bok i Betlehem att det var hungersnöd i Betlehem. Och du vet kanske att ordet Betlehem, det betyder brödhuset. Och visst är det väldigt, väldigt konstigt att det är hungersnöd just på den plats som heter brödhuset. Här tänker jag att många gånger kan det nog upplevas så också i våra kyrkor och församlingar. De ställen där det skulle vara föda för själen, så är det istället tomt. Hungersnöd. Och när det blir hungersnöd, då drar människor iväg därifrån. Så var det här i Betlehem och så kan det också vara i våra kyrkor och församlingar. Det står så här. En man begav sig från Betlehem i Juda med sin hustru och sina båda söner för att bo en tid i Moabs land. Ja, men det spelar väl ingen roll var de tog vägen? Jo, det är viktigt. Moabs land ligger nära Israel. Om du står och tittar på andra sidan Döda havet, kanske 5-6 mil bort, så kommer du till Moabs land. Moabs land var geografiskt nära, men på ett annat sätt, på ett andligt sätt, så var det långt borta. Därför att Moab och hans bror Ammon, det var Israels folks svurna fiender på Gamla testamentets tid. Och det här betyder att den här familjen, pappan heter Elimelek, mamman heter Rut och de hade två pojkar som heter Kiljon och Mahelon. Det underliga namn. Den här familjen de flyttade från Betlehem, brödhuset, på grund av hungersnöden rätt in i fiendeland, i Moabs land. Och den flytten gör många människor idag också på grund av sin hunger och sin längtan. Särskilt om man inte får sin hunger mött i brödhuset, i kyrkor och församlingar. De bodde där i 10 år i det här landet och det blev en stor tragedi. Först dog maken och hans namn betyder Gud är konung. Sen dog sönerna. De hade gift sig innan med varsin hustru. En heter Rut och en heter Orpa. Och kvar var bara hustrun Noomi. Hon var ensam. Hennes man, Gud är konung, var död. Visst är det som att det är en kuslig ensamhet där i Moab. Hoppet, Gud är konung, hade dött. Och det står om henne att hon var ensam kvar, utan söner och utan man. Vilken tomhet. Så kan det också vara för många människor i Moabs land. När man får flytta från platsen där Herren är, där man egentligen skulle få sin längtad och sin hunger mättad. Det blir hemskt att vara i Moab. Hoppet dör. Gud är konung dog. Och kvar är Noomi, ensam, utan och utan. Hennes ensamhet är skriande. Men så händer det någonting. Och jag tror att den här berättelsen är så allmängiltig också för hur det kan vara i våra liv. Den tomhet som du och jag många gånger och andra människor runt omkring oss kan uppleva. Den är likadan. Och med Noomi händer det någonting som vi ber om att det ska hända med många människor också i vår tid. Det står här i versen 6 att Noomi, hon bröt upp med sina sonhustrur för att vända tillbaka från Moabs land. För gjorde hon det? Vad var det som fick henne på fötter igen? Ja, man kan säga att det kan ju inte bli någon hemkomst utan ett uppbrott. Och det är en regel som gäller också i vår tid. Det behövs uppbrott ibland. Och kanske behöver du också starta på nytt. Oavsett var du befinner dig. I Moab
eller inte just på en sådan hemsk plats. Det behövs hemkomster, och hemkomster kommer efter uppbrott. Noomi bröt upp, och det fanns en anledning till att hon bröt upp, och anledningen är denna. Det står, ty medan hon var i Moabs land så hade hon hört att Herren hade tagit sig an sitt folk och givit det bröd. Aha, ett hopp, en hoppens hälsning från Betlehem. Det finns bröd, Gud är där, det händer någonting, det är värt att återvända. Och på grund av det goda ryktet, visst ber vi om att det ska bli ett sånt gott rykte från våra kyrkor och församlingar också. På grund av det goda ryktet hon hade hört ända in i Moabs land, i det hemska landet där hon hade tagit sin tillflykt. Hon hade hört ryktet att Herren ser till sitt folk och ger det bröd. Och på grund av det ryktet så bryter Noomi upp ur sin olycka och så återvänder hon till Betlehem, till brödhuset. Vi behöver be om att många får återvända idag från sitt Moab och komma tillbaka till Betlehem, brödhuset. Och då behöver det finnas det riktiga och goda brödet.